Jag vill skiljas. Du kan ju inte bara komma så här söndag morgon och säga att du vill skiljas. Och varför kan jag inte det? Därför att så gör man bara inte. Men säg nu inget till mamma och pappa. Nej. Var är Maria? Hon har lämnat Gustav. Vill du ta livet av din far? Ska ni skiljas? Nej, verkligen inte. Ja, du är jättemodig. Du tar ju tag i ditt eget liv. Det är toppen. For me, a drunk monkey could have done this better. That's what I think. Representerar Rodolfo, the super talented artist behind all these masterpieces. Din man. Sten, gå och lägg dig. Gå och lägg dig! Att någon ser mig för den som jag är. You understand? Är det bra knarkkvalitet då? Absolut, det är schyssta grejer. Jag testar. Vad är det värsta som kan hända? Ni har det lite ansträngt hemma. Min fru har träffat en riktig jubelidiot faktiskt. Jag har legat med honom massor av gånger. Ja, det är ju häpnadsväckande att er son har blivit så pass normal. Ja, tack. Oh, yeah. Ah, nu ringer min knullkompis.